Enligt undersökningen Svenskarna och internet är det idag omkring 500 000 personer i Sverige som aldrig använder internet. Samtidigt är en av folkbibliotekets uppdrag att verka för att öka kunskapen om hur informationsteknik kan användas för kunskapsinhämtning, lärande och delaktighet i kulturlivet. Biblioteken i Umeå erbjuder verksamhet inom detta område, men vi ville bli ännu bättre på att hjälpa människor att bli digitalt delaktiga. Vi har haft svårt att nå ut med den verksamhet som bedrivs och tänkte att tjänstedesign skulle kunna hjälpa oss förstå mer om denna målgrupp och vilka krav den ställer på vår verksamhet. Att utgå från användaren istället för verksamhet var ofta svårt. Det är lätt att hela tiden tänka på befintlig verksamhet. Vi fick påminna oss gång på gång om detta, men satte också upp en regel inom gruppen om att verkligen använda metoden och att inte ta genvägar. Vi bestämde oss för att använda intervjuer som metod för att lära känna användarna. Den första utmaningen för oss var att hitta personer att intervjua. Vi lade tyvärr ner för mycket tid på att ta fram affischer och annonsera när lösningen istället bestod av att använda olika nätverk, personliga kontakter och genom att fråga personer vi kommer i kontakt med på biblioteket. Det var spännande att möta besökarna och förstå mer om deras möte med teknik. Det mest förvånande resultatet, det var hur digitalt utanförskap är så otroligt sammankopplat med olika typer av känslor. Digitalt utanförskap verkar handla mer om känslor än om teknik. Vi mötte jättemånga personer som var rädda av olika anledningar. Ibland kan man känna att man kan förstöra allting bara genom att trycka på en knapp. Då rasar hela internet ner och det blir fängelse och så vidare. Vi äldre är ängsligare. Tryck bara dit och dit, men jag vågar ju inte. Vad menas med det här? Och vad menas med det där? Jag blir ju jätterädd. Jag har ett Facebook-konto, men jag är för rädd för att använda det. För det är en sak jag har märkt ju fler äldre jag pratar med. Man blir räddare och räddare för varje år som går. Min stora skräck är om telefonen lägger av. Den där rädslan jag pratade om, att man inte riktigt tar det på allvar. Vi mötte också många personer som upplevde det som pinsamt och skamligt att inte kunna. Det är fruktansvärt pinsamt för det är en prestigeförlust, särskilt när man blir äldre. Man har ju en gång i tiden varit den som vet och som kan. Och så är man längst där nere och är den som inte vet och inte kan. Det är jobbigt. Man kan inte pressa andra heller och då känner jag att jag borde ju kunna klara mig själv. Man kan också känna sig utelämnad. Man kan känna att det är pinsamt att inte kunna. Man kan känna att man är till besvär. Det är jättejobbigt att be om hjälp. Det är inte alls bekvämt. Man går och drar på det. Jag träffade också många personer som inte upplevde den där pinsamheten eller skammen på samma sätt. Jag frågar mig lite för, men jag har aldrig haft den där spärren utan jag testar mig fram till slutgiltiga lösningar. Man kanske är nyfiken. Man kanske tänker det är ju bara att börja om igen. Man kanske är lite mer öppen. Eller man kanske har använt teknik så att man blivit mer orädd och modigare genom att testa. I intervjuerna börjar vi se någonting man skulle kunna kalla för digitalt självförtroende eller digital självkänsla. Det verkar vara någon sorts nyckel att våga prova och göra fel och inte skämmas för att man inte kan. Men det räcker inte att vara modig och nyfiken. Intervjuerna lärde oss också att det finns en massa hinder som gör det svårare för den som vill bli digitalt delaktig. Ett tydligt och återkommande sådant hinder, det är språket. Då säger jag vad som är fel. De svarar en massa rabbel som jag inte förstår. Jag skulle behöva en ordlista. Vad menas med det där och vad betyder det här? Och så blir man jätterädd att man ska sabba alltihop. Vad heter den där nu då? Har man inte de tekniska termerna är det inte så lätt. Jag tycker att många saker är svåra. Till exempel har jag funderat över att det är lite svårt att informationen på nätet är på svenska. Så språket kunde alltså innebära svårigheter för vissa personer att bli digitalt delaktiga. Ett annat hinder att bli digitalt delaktig, det var funktionsnedsättningar. Om att vilja vara mer digitalt delaktig. Ja, gud ja. Men jag kan inte av hälsoskäl. Då kommer man ihåg vad folk hade skrivit och berättat. Det gör man inte längre, liksom. Vi såg också hur villkoren att kunna bli digitalt delaktig inte var lika för alla.
Till exempel så spelade tillgång till utrustning, ekonomi eller familj- och bekantskapskrets stor roll. Vi såg också exempel på hur digitaliseringen gjort det svårare för folk i deras vardag. Men vilka möjligheter de missade, det hade de svårare att svara på. Man vet inte riktigt vad det är man väljer bort. Resultaten gör att vi anpassar vår frågeställning. Hur kan vi på ett roligt och inspirerande vis stärka individers digitala självkänsla? Vi identifierar också en del nyckelfaktorer som verkar spela stor roll för att lyckas. Nu är det dags att ta hjälp av besökarna. Efter att vi analyserat resultatet genomförde vi användarworkshops. Det var totalt sett cirka 30 deltagare på dessa. Vi fick där en massa idéer kring vilka tjänster vi skulle kunna skapa. Vi presenterar resultat från intervjuerna men också från workshopsen med användarna för medarbetare. De hjälper oss ta fram nya idéer men också en del prototyper. Vi kommer fram till att testa många olika prototyper, bland annat teknikjakten. Varje idé eller prototyp utvärderas med hjälp av en enkät. Teknikjakten är inspirerat av escape rooms. Det är rum där man ska lösa olika typer av gåtor för att kunna ta sig ut. Under teknikjakten så jobbar man tillsammans med andra personer. Man använder sig av en surfplatta och e-tjänster för att lösa uppdragen. Svaren skriver man in på en webbsida. Här är ett sådant exempel på uppdrag där man ska hitta vem som har skickat det här mystiska meddelandet. Man skriver in svaret och man tar sig vidare till nästa uppdrag. En annan prototyp vi testade var digital övningskörning. Även här arbetar vi med olika typer av uppdrag. Deltagarna fick snabbt vänja sig vid att testa själv och våga göra fel. Vi hade mycket personal på plats som kunde hjälpa till och det var viktigt att det inte skulle kännas stressigt. Att fika tillsammans, det är en viktig del av passet. Vi har även startat annan verksamhet som tyvärr ej ryms i denna presentationen, men som vi gärna svarar på frågor kring. Till exempel så har vi startat ett IT-språkcafé där man får träna svenska och lära sig mer om IT. Vi har också skapat en IT-kvinnogrupp som träffas en gång i veckan. Vi erbjuder utökade drop-in-tider för digital hjälp. Vi har också tagit fram en hel del pedagogiskt material med fokus på begrepp och symboler. Andra idéer är fortfarande under utveckling. Vi vill till exempel testa erbjuda en läsecirkel med digitalt tema. Vi skulle vilja testa uppsökande digital hjälp med biblioteksbuss. Vi skulle vilja erbjuda något som kallas för kaffe med bit, eller bit. Fika och föreläsning med spännande teman. Hur kommer vi gå vidare med de här resultaten? Vissa av idéerna kommer att bli återkommande verksamhet. Vi har insett vikten av att jobba mer uppsökande och kommer att använda tjänstedesign inom flera områden. Medel genom stärkta bibliotek ger oss resurser att fortsätta arbeta mycket med digital delaktighet. Vi har också hittat många nya kanaler till att nå den här målgruppen. Och de hoppas vi ha stor nytta av i framtiden.